up, Gaiman? Oh, nee, ik heb een console mee kunnen beginnen. Ja, maar terug naar overal. Also, dus wij, de Harry Boots, daar 150 punten, alle anderen zijn wel liever. Also, daar voel je ingenting. Bitch. Jammer! Die duim is vast. Spreekje! Nee, je ziet alles moe. Maar wat? Nu gewoon mij die dat zien. Als ze dit. Ik zou er niet mee vallen door de hand. Oh, maar ja, nee, we zien het samen weten, oké, hij is een. Wat serieus? Nee, ja. Nee, je bent toch aan het opremen, idioot. Walla, dit vult hoop, hè. Zie. Hoe ser hon ut, kiken? Kalla hon ut, porträttet. Lina Inverse. Det ser ut som en hora. Tänk på att inte bli instängd heller, Filip. Du blir inte omringad. Du blir inte omringad nu. Nej, jag är fast. Jag är fast med massa kanider. Filip är sämst. Du kan inte vara med längre. Christian, det kommer kul. Du kommer aldrig få den, du kommer aldrig klara. Nej, du kommer aldrig kunna dina tryck. Nej, det kommer du där för du är i Teal. Teal är olycksfärgen. Alltså, jag vet inte vem som är min. Vad har du på mig? Jaha, jag trodde att jag var Nagas. Ja, va? Vem har två hela tiden? Nils, släpp ner mig. De hoppar mig. Seriöst. Jag ska dö. Släpp ner mig, Nils. Nils. Jag är fast här, jag kan inte göra någonting. Nils. Nej. Hur liten tar du då? Ja, eller hur? Vad har man högerklicka bara? Ja, men det. Ja, jag tror det. Man kan trycka. Nej, jag försöker högerklicka, det gick inte! Alltså, fan. Grejen. Ja, det gör du bra, tyst. Det är bara att högerklicka så går inte det. Jag måste ju explora hela kartan först. Han är bakom mig! Han är Nils! Jag lät dem precis till dig. Åh, yes! Åh, Arkmon! Breed då? Nej. Breed? Han sätter min hela tiden, alltså det är helt sjukt. Alltså, lär hela tiden! Hur? Yes! Åh, kolla, Teal igen. Det där är nog inte för fysik. Valle. Ta det, Valle! Fuck you, Filip. Alltså, jag vill inte vara med längre. Det är jättelåtigt. Filip blir verkligen sämst. Jag vet att han kan trolla min gubbe hela tiden. Asså. Live or die, make a choice. Curse of Teal. Alltså, jävla svin. Försök, Christian. Kan du döda Nils när jag har ett nål? Det är bra, det är sant. Det är dock. Ja, Nils. Jag har bara lyckats att putta. Det är vatten. Nej, har du fler gubbar alltså? Jag får ju fram nya gubbar. Var lite döda nagen. Hej, Christian. Oh! Jaha, det är det. Har man nog en har man range över hela banan. Nu får du sluta vara värdelös, Filip. Jag dör mot Nils. Åh, oh, väldigt kul låt. Han är mitten. Gör Nej! Nej! Alltså, Christian är en bitch. Åh, den! Den var ganska snygg då. Åh, så ja. Den håller i den jävla bollen. Oj! Den var nog skit. Chris kommer dö. Sen kommer dö. Chris kommer dö! Asså, nej. Mycket av. Han fick 200. Oh, nej! Fuck! Åh, nej! Oops. Åh, Filip. Spring ifrån Nils. Nej! Åh, nej! Du. Jag såg inte vad du fick. Jag får inte ens använda min grej. Jag ska dra till en sneak. Inte mig!
Valle. Valle. Nej. Filip var riktigt tur idag. Curse of the Teal has been lifted. Come on.